Prinsessan Madeleine, 42, och Chris O'Neill, 50, har sedan i somras bosatt sig i Stockholm på sin jättelika lyxvåning belägen i Hovstallet mitt i Stockholms city. Parets liv har verkligen förändrats sedan de lämnade Miami och soliga Florida där de levde under flera år. Särskilt drottning Silvia, 80, blev glad när det stod klart att Madeleine och familjen skulle återvända hem. Kungaparet kommer nu få betydligt mer tid med de tre barnbarnen, prins Nicolas, 9, prinsessan Leonor, 10, och prinsessan Adrienne, 3. Och nu kommer fler glada nyheter gällande Madeleine och hennes amerikanske man. Makarnas deltagande vid Nobelfesten har inte alltid varit självklart, och hovet har skylt frånvaron på både avståndet till USA och att Chris O'Neill måste arbeta. Men nu är det annat ljud i skällan. På hovets hemsida framkommer nu att både prinsessan Madeleine och Chris O'Neill ska medverka under Nobelfestligheterna. Chris O'Neill har länge avskytt uppmärksamheten som hans äktenskap med Madeleine röner. Men nu när familjen bor i Stockholm blir det svårt för honom att sitta hemma i tv-soffan när den övriga familjen befinner sig i Blå hallen. Experterna på kungafamiljen är lyriska över beslutet. Så otroligt glädjande att Chris prioriterar detta. Jag ska med glädje följa Nobel extra mycket i år. Chris kommer att ta alla Nobelpristagare med storm. Han är en otroligt social. Grattis säger jag till hans bordsdam, säger Johan T. Lindvall, 53, chefredaktör på Svensk Damtidning.